Alex, det blev seger till slut och tre viktiga poäng. Hur viktigt var det här att vinna den här matchen? Ja, det betyder otroligt mycket för oss. Till tabellen bland annat så betyder det väldigt mycket, men även för självförtroendet här. Efter att vi förlorade mot Hemgårdarna så vill man ju studsa tillbaka rätt så fort egentligen. Och vi visar ju här idag att vi är ett bra lag. Vi möter ett bra Haga som har liksom ett spel, en tanke, duktiga spelare. De är ju liksom konsekventa i det de gör. Mm. Så jag tycker ändå, det blir väldigt mycket försvarsjobb i andra halvlek. Men jag tycker ändå överlag att det är rättvist med 4-1. Mm. Och de tre första målen, det är ju riktiga bra passningar igenom och läckra mål helt enkelt, eller vad säger du? Ja, men det är det vi pratar om. Vi kan om vi vill. Vi har det i oss. Det gäller bara att vi ska vara lugna och trygga och tro på det vi gör hela tiden, så kommer de här chanserna dyka upp. Men det blir lite en osäkerhet när inte vi får äga boll oftast, och då känner vi att vi hamnar i försvar och vi ska hela tiden valla tillbaka och vi ska täcka. Vi kanske inte är tillräckligt bra för att vi inte har possession eller bollinnehav, men det är inte det går ut på lite grann. Nej. Man kan vara lite lugnare, menar du? Ja. Lite lugnare, lite tryggare, för vi får bollen tillbaka. Det är där sen vad vi gör med den. Att vi inte ska stressa den, för det öppnas ju upp ytor när vi jobbar det på det sättet i försvaret som vi gör. Och då vill vi lite stressade för att förvalta det läget som dyker upp, vilket jag kan förstå till en viss del. Men hittar vi det här lite lugnet som vi hittar idag i spelet, då kommer de här chanserna och då sätter vi. Vi har ju fantastiska killar, de gör grymt jobb. Alltså det går inte att nämna en, utan varenda spelare, även de som kommer in, är stabila. Ja. Härligt. Ja, nu har vi vårsäsongen avklarad. Hur summerar du den? Lite upp och ner. Det har ju såklart, man har ju förhoppningar om att vinna varje match, vilket inte kanske händer, utan man måste ändå vara lite realistisk. Så om man hade frågat att ni kommer ha 19 poäng här till halva säsongen, är du nöjd med den? Absolut, som nykomlingar så skulle jag säga att vi är nöjda. Men tillsett det som har skett här under vårsäsongen, matchbilderna som vi har haft, uddamålsförlusterna som vi har gått igenom. Vi skulle ha tagit några fler poäng. Det tycker jag. Men nu tar vi lite ledigt och tar nya tag. Nu njuter vi av midsommaren här och ledigheten. Ja. Den är välförtjänt. Ja, det är bra. Bra jobbat. Tack.